Vilket är det minsta värde som derivatan till funktionen f av x är lika med x upphöjt till 3 minus 12 x plus 1 kan anta. Vi pratar om derivatan. Så ska vi titta. Så har vi f prim av x är den som är viktigast för oss just nu. Så har vi 3x upphöjt till 2. Så det här är med 12. Och här är frågan är minsta värde. Som vi ser här, det spelar ingen roll. Till exempel om jag ska ta x är mindre än 0. Här. Det spelar ingen roll om min negativ. Därför negativ, till exempel negativ 1 upphöjt till 2. Då får jag positiv ändå här. Okej, så om jag får större än 0 så får jag också positiv. Jag gör så här, positiv där. Så. Okej, när x är lika med 0. 0. Så får jag f prim x är lika med. Det blir ett negativ 12. Får jag f bis av till exempel 2. Är 1 säger jag. Så får jag 3 minus 12. Får jag negativ 1. Det är också 3 minus 12. Det är exakt samma. Samma värde där. Då är det mindre än den. Ju större x är. 0 här. 0. Ju större x är eller ju mindre x är från 0. Då får jag mindre f prim x. Och det som minsta där är 12. Så svar f. Det minsta är f av 0 är lika med negativ 12. Svar 12. Minnet är kort. Det är negativ 12 ska det vara.